Ja, men det är kul att det var
vi spelar musik så gör att Facebook, YouTube blockerar mig. För att de blockerar mig till och med när jag bara snackar utan musik. Då blockerar jag. Så bluffar jag, kan? E-post. Om att jag har blockerat videon. Ja. Då är det någon som har ett matik idag på en annan matik. Då sitter det bara någon och bokar och sånt. Satanist då. Det går stå. Hockeyplata. You took me.